ket moro bre za bre za na kashkelo more hasmio kedera Številка 2. Fight list on WFC.si. So, Jan Kosovo looking to make an impression here with the aggression from Topalovic. Good fight. Both fighters looking to get it on in the second. So, four-wheel drive, full throttle, Topalovic straight in. Starting to heat up. Kick starting to get some heat on them and the punches. Well, that punch had crunch. Down went Topalovic. Well, there's the count. Good left hand and then a high kick there from Shkodran Veseli. So back to the action. Veseli going to try and finish this quickly. Can Topalovic find the time to recover? The schedule three is a little bit off point. The southpaw gets caught again. It's a knockdown! Down goes Topalovic for the second time. There's the count. That punch had crunch. Veseli pumped up. Looks like he could do it inside the distance. So the clock in favour. There's the punch again. Down he goes. It's a knockdown! Shkodran Veseli takes it to another level. A real rising star. Darko Krabanchevic. Illy brukar bjuda sina motståndare på flygturer, men han får passa sig för den här serben. Han har väldigt bra händer, slår hårt och alla vinsterna är på knockout. Ja, ner med hakan här Illy. Ja. Illy är gammal landslagsbrottare. Oj, vilken fight! Ah! Och det börjar stenhårt och det kommer kläder. Ah. De börjar att veva, det är stenkvallet! Darko, det är ingen att leka med och det är inte Illy heller. Nej, han är extremt stark. Vi får se om Illy kan få en nedtagning här. De samlar sig lite här båda två. Ja, han är så jävla stark Illy. Jag sparade mål med för 2 veckor sedan och berättade han tar det där greppet runt ryggen på. Han ska domaren bryta tycker jag. Ja, tycker jag. Jag ska se om man kan kryssa här. Ja, han tar ryggen. Han ska slå i den här transition här, Illy. Nu kommer det. Nu kommer det. Det här kommer att ta slut. Oj, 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 oj. Oj, nu kommer det smaka. Oj, vad han smakar. Han blockerar. Han blockerar. Oj, nu kommer det smaka. Han jobbar stel och han här. De kommer få gräva ut. Han är tuff den här Darko. Han är tuff Darko. Och publiken är som galna här i Malmö. Ja, han är en stor publikfavorit. Det här ser man varför. Det är all action. Han klappar. Han klappar.
hit. Den här killen får man inte se så mycket för. Han har inte gått en roll där hos oss. Nej, det är helt otroligt. Här har en kille med mycket ljus framtid. Ja, verkligen bra. Han imponerade. Det här var ingen tillgångar. Nej, absolut inte. Ajmo da vidimo, znači šta će se ovdje dešavati. Mario Milosavljević, Srbija, Zid Selmani, Holandija. Dosta agresivno početak borbe. Postanje Selmanija. Ovo je giljotina, međutim nije kompletna zbog toga što ga je uhvatio sa svojom desnom rukom. Ispod njegove ruke, gotovo. Dosta. Przav šetak borbe. Giljotina spada u kategoriju gušenja i u principu vjerovatno i snaga i veličina. Da vidimo da li je... Dobro. I ono šiptarska faca, onako 32 zuba, ali kod ima 80, onako, onaj čivša motor, ovako stoji, neki ima kravatu crnu, bela košulja i crnu belu. Svjetane situacije. Ne, Stevan je ratnik, bit će se. Mladen Krančec ovdje je stradao nos Stevana Živkovića ozbiljno i pobjeda Škodrana Veselog. Šteta, odličan meč. Šteta za Stevana Živkovića koji je stvarno. Thank you.
här, du vet, han har ju träffat sina bästa smällar här i Tribunia. Och han blinkar inte ens. Du vet, självförtroende, det är tungt där. När man känner att nu har jag en tuffa med. Vilken vänster! Och han går bara framåt! Bara framåt. Vilken vänster från Tribunia i slutet av fjärde ronden. Och han blinkar inte! Nej, det är en haka av stål där. Serbisk stål. Det där är en kille som kan ta en smäll, Paolo. Till proffsboxningen. Det här är inte amatörboxning. Folk kan se relativt dåligt. Det räcker med en riktigt hård haka, en stadig nacke och en riktigt hård högerkrok. Kan man komma på den? Just cause the fight. 59-55. 59-55. 58-56. Winner by unanimous decision, red corner, David Terbunias! Tydliga domarsiffror till Naim Terbunias. Ovo je razlog. Ovo je provokacija zbog koje je sada prešao. Jebem li vam mamu smrdivu bre! Kamer nije pao na vas, jebem li vam mamu mrtvu bre! Daj bre, sjećite, zapalite ih sve, jebem vam i futbol, mamu vam jebem u kućku! Jebem li vam mamu bre! Zapalite ih sve gdje niko nisaće živ, jebem li vam mamu, jebem li vam i futbol bre! A šta moliš bre, jebem ti bre, mamu bre! Ubij ga bre! Šovi šiptari, kao će da mi brani ovaj aviončić, jebem ti mamu smrtiću. Uleta zastava na stadion Partizana.